Man pratar mycket om mångfald i politiken, men nu har jag läst på sociala medier att det är få vita män här i Almedalen. Så nu tänkte jag mig ut och undersöka detta direkt från verkligheten. Ursäkta mig, har du sett några vita män här? Ja, när vi almis, det är liksom tält när vi har ett söv några vita män. Några få vita män har vi sett. Ja, två stycken. Ursäkta mig, har ni sett några vita män här? Nej. Inga alls? Nej. Har du sett några vita män? Nej, inga alls. Tycker du att det är problem att det är för få vita män i politiken? De borde få lite större utrymme. Sett några vita män här i Almedalen? Ja. Eller vad? Ja, det har jag. Nej, men vi var ute och letade för att vi hitta några vita män. Och vi bara undrar om du har sett några. Ja, absolut. Ja, men jag har sett hur många som helst. Tycker du att det är ett problem för politiken att det är för få vita män i Almedalen? Att det är för få vita män? Nej, eller... Nej, eller jag förstår inte riktigt vad problemet är med det, eller... Ursäkta mig, har ni sett några vita män här? Vita män? Vita män? Ja, här i Almedalen, jag är på jakt efter vita män. Och... Jag ska gå in där inne, de är där inne. Där är de. Ja, ni har sett några vita män här inne. Där inne. Ja. Mycket. Tycker ni att det är problem att det är för få vita män i politiken? Nej. Vi saknar lite mera mörka kvinnor. Då tackar jag för det. Har ni sett några vita män här i Almedalen? Hur många som helst, jag har ju precis en framför mig. Tycker ni att det är problem att det är för få vita män just nu i Almedalen? Nej, verkligen inte. Har ni sett några vita män i kinos? Ja, hur många som helst. Alldeles för många skulle jag vilja säga. Har ni sett några vita män i skjortor från Ralph Lauren? Jag kollar inte efter märken, men förmodligen. Jag tror det. Så efter lite grävande i Almedalen har vi kommit fram till att Twitter hade rätt. Det är i princip jag och några få till nere vid stranden som är vita män.